Linus, blir förlust i bortamatch mot Almtuna 3-4. Hur ser du på insatsen som vi gör? Det är väl okej stundtals, men Almtuna spelar bra med pucken, det visste vi. De får för mycket tid och det är för jävligt surt och det är inte bra. Återigen en bortamatch där vi hamnar underläge ganska tidigt. Hur påverkar det matchspelen? Det är mycket kvar att spela, men jag tycker vi har svårt stundtals att komma ut i egen zon och det är mycket som inte klaffar ute. Och sen har vi ändå våra lägen i sista två powerplayerna som vi får, vi inte får in pucken och kanske kostar oss någon poäng här idag, men det är inte där vi förlorar matchen tycker jag, utan misstag här och där som gör att det ser ut som det gör. Du var inne på powerplay, ändå ett mål där den spelformen med en som är inne på fortsatt. Vi söker känns det som i det hela. Ja, nej, men vi har ju tre eller fyra jättebra lägen i andra powerplay som vi, där vi inte gör mål. Och det är väl skillnaden där igen. Få in den där, då kanske vi får ett övertid och får med oss en pinne. Men över hela så... Det är för jävligt just nu, men det är samtidigt ingen som kommer göra det åt oss, utan vi får göra det tillsammans och fortsätta gnugga. Och se till att suga in när det går tufft också. Någon gång vänder. Fredrik, vi vänder hem från en ny bortamatch utan poäng. Hur frustrerande är det här? Man är jättebesviken. Vi kom hit för att ta tre poäng och det gjorde vi inte, så det är inget mer att säga än så. Man är sjukt besviken. Om du tittar på matchen, vad tycker du fäller avgörande över 60 minuter? Det är för okonsekvent tycker jag. Det är för upp och ner. Vi gör, vi har tillfällen där ute där vi gör det bra. Men också byten där är för dåligt liksom. Så att vi måste upp, och det är bara att kolla på matchen mot AIK senast. Där tycker jag vi håller en bättre lägsta nivå liksom. Och då går vi segrande ur matchen, så att det måste vi tillbaka till. Och att jobba underläge återigen i en bortamatch, då tvingas göra det. Jag förstår att det gör ju inte uppgiften lättare. Nej, precis. Men det kommer hända. Alltså, det kommer hända att man ligger i underläge, och då måste vi visa att vi kan vända det. Så att, det är ingen ursäkt där. Nu väntar nästa match borta på onsdag mot Karlskoga. Blir det full fart att ladda om för det, Issa? Ja, 100%. Det är bara hem och ladda redan nu. Vi ska ta tre poäng där.